Ja, Lasse Nilsson, frågan har ställts många gånger till dig och till dina fotbollskollegor genom åren, men idag kanske det känns lite mer befogat att fråga: hur känns det, Lasse Nilsson? Ja, det kan jag nästan inte svara på riktigt. Det är en märklig känsla i kroppen att komma hit till min arbetsplats som har varit där i så många år och känna att det liksom, ja, veta att det tar slut nu om någon vecka. Så att känslan är märklig, och det är svårt egentligen att sätta känslor på situationen också, för att det är lite svårt att veta hur man ska bete sig. Du har fått väldigt mycket kärlek, vi som följer dig på sociala medier, det är ju många som gör det, men du har fått väldigt mycket kärlek utifrån och inifrån de senaste dagarna. Vad hade du väntat dig det själv? Jag hade inte väntat mig någonting egentligen, jag hade inte funderat på det. Men det är klart, det är alltid trevligt att folk har uppskattat mig. Sen tror jag nog på något sätt att, ja, jag har väckt känslor i alla fall, och även de som kanske inte har älskat mig genom alla år ser ändå värdet i det på något vis. Och jag har känt att jag har fått mycket stöd, framför allt från Elfsborgs håll, men också från stora delar av övriga fotbollssverige. Du har ju skaffat dig många vänner såklart genom åren och kanske även några ovänner, men de hör också av sig i ett sånt här läge kanske. Jag kan inte påstå att jag har, jag känner inte mina ovänner, höll jag på att säga. Så att, nej, jag tycker att det har varit en trevlig del i det här liksom. Matchen då? IFK Norrköping kommer hit och ska möta Elfsborg på Borås Arena i den sista allsvenska omgången för året. Kommer du ihåg vilka lag du har gjort mest mål mot? Det var ju tre stycken som du har gjort fem mål mot. Kommer du ihåg det? Du sa att det var Norrköping och Vi stannar där. Norrköping är ett utav dem som du har gjort fem mål mot, så att det är ju motståndare som har passat dig genom åren. Men vad vill framförallt du få ut av den här matchen imorgon? Som alla andra fotbollsmatcher så handlar det om att vinna. Och för mig som anfallare så handlar det om att försöka skapa målchanser åt mig och åt andra, och förhoppningsvis till och med peta dit en boll. Vad har du för drömscenario? Ja, att vi vinner. Bra, raka besked. Lasse, stort tack och lycka till mot Norrköping. Tack så mycket. Förutom ungefär 2,5 veckas träning efter säsongen, som man ju alltid gör här i Elfsborg, så känns det lite som att det är en sista kraftansträngning den här säsongen nu som väntar oss imorgon mot IFK Norrköping på Borås Arena igen. Ja, det har varit en speciell säsong för oss, och saker och ting har inte gått riktigt våran väg, och det som har skett på tränarsidan och så har ju kostat energi. Det känns nästan så att folk är lite trötta och bara väntar på att det ska ta slut. Så att det är viktigt att vi samlar ihop rätt energi nu till Norrköpingsmatchen och har rätt ingång, för den är viktig, den här matchen. Vi kan knapa en placering, vi ska ge våra fans och oss själva en bra avslutning. Hur ser du på själva matchen i sig? Alltså Norrköping, ett motstånd som har passat Elfsborg de senaste åren i alla fall väldigt bra, får man ändå säga. Ja, jag minns väl en match borta där vi fick stryk 4-1 2014. Målskytt den matchen var Mikael Bäckman. En fin volley. Det är väl det jag tog med mig därifrån. Nej då. Sen dess har det gått väldigt bra. Det var det jag menade de senaste åren. Ja, det var bra att du sa det. Nej, men de har ju ändrat sitt sätt att spela lite grann här nu och trevar och söker lite efter en ny identitet som nu verkar med Jens Gustafsson vid rodret, och de spelar en 3-4-3 i anfallsspel med ganska intressanta spelare, Kalle Holmberg och Moberg Karlsson och sådär. Så att de har speed, de har löpvilja, de har offervilja framåt, och sen har de ju några rutinerade rävar också där som är bollskickliga. Defensivt så
så kan de ju landa ner och ha en fembackslinje och sådär. 5-3-2, många lag som gör det nu. Men jag tycker väl att deras brister finns i försvarsspelet och rörligheten i den. Så att förhoppningsvis så har vi mest boll och kan straffa dem, för de är skickliga med boll. Och hur viktigt är det här, frågan ställer man varje år, hur viktigt är det att avsluta bra och ta med sig det in i nästa säsong, eller gör man inte det? För det är långt kvar till nästa säsong, menar jag. Ja, det är ju, man ska igenom en försäsong och hit och dit. Och det, jag tycker det är lite klyschigt att säga att man tar med sig det. Det som är viktigt nu, det är att vi vill skapa en vinnarkultur. Vi har en vinnarkultur här och vi vill skapa en lite annorlunda vinnarkultur. Och om vi fortsätter nästa år på det här sättet så är det något annat vi vill bygga. Sen kommer det in någon ny så må det så vara hänt. Men det är just det här att förbereda sig på bästa sätt med bra träningar, och vi har en konkurrens som bygger på att man gör bra träningar, konkurrens som bygger på att man kanske har rätt verktyg för att såra motståndare och så vidare. Så att det är väl lite grann det vi är ute efter, och sen är varje match viktig, och varje match man vill vinna på träningarna när vi spelar 4-4, 5-5 och så vidare, och det gapas och skriks. Det är ju de här matcherna, poängen som är viktiga. Det vi ska visa våra fans och publik och tv-tittare att vi ville vinna matchen och vi ville göra vårt bästa. Sen går inte resultaten alltid vägen, och många speglar ju matchen utifrån resultatet. Men vi ska spegla matcherna utifrån prestation, det är viktigt. Mycket bra. Janne, ett sista stort lycka till för i år då. Lycka till mot Norrköping. Tack så mycket. Tack så mycket.